Härlig stämning här idag när det är 30-årsjubileum sen första hyresgästen flyttade in här. Hur har dagen varit? Dagen har varit fantastisk och vi har ju haft både hyresgäster och boende som bor i ordinärt boende. Alltså personal som kommer hit. Och om drygt en månad så blir det kalas igen här. Då firar drejaren 30 år. Ja, drejarens dagcentral firar 30 år om en månad. Och då ska vi ha underhållning med Sally Jönsson och ett annorlunda tårtkalas med lite små bakelser. Och då är alla hjärtligt välkomna som är seniorer i Bromölla. Det här är ju ett riktigt myller runt omkring oss. Jag förstår att verksamheten är väldigt uppskattad. Vad betyder en sån här verksamhet för personerna som kommer hit? Personer som bor i hemmet och kanske är ensamma får ju en gemenskap här när de kommer och kan äta lunchen här och de kan ta en fika här. De kan umgås med aktiviteter, vi spelar sällskapsspel och det är lite bingo och sådär. Och då får de ju det tillgodosytt liksom, att man känner att man, jag ska säga, att känna att man är uppskattad och att man är sidd. Men vad tror ni en sån här verksamhet betyder? Vad har den för betydelse? Det betyder jättemycket med den personalen som är att titta, här är en som springer och håller på att springa benen åt dig. Vi ska prata med henne också. Ja, det tycker jag. Nej, men det är bra att de gör allt detta här. Vi är verkligen nöjda. Och de lever ju upp. Det går inte bara att sitta på rummet och stirra längs väggarna. Utan det är att vara med och bjuda på sig själv.